Hej, ursäkta att det är så mörkt, men klockan är 21 på natten. Och om ni undrar varför mina ögon är så röda så har jag varit och badat hela dagen. Och då brukar jag få lite så här röd. Red eyes, you know. Nej, men allvarligt. Jag tänkte bara säga en sak. Att jag ska till Ullared nästa vecka. Och då kommer det såklart en handvideo ifall ni vill ha det. Och sorry. Såhär skärmsläkte. Och som sagt, jag kan ju inte redigera. Så då kommer jag typ så här. Alltså det här lunnet är så jävla bigt. Jag fick det görligt och det var one size. I alla fall. Och då. Så då kommer jag filma med min mobil. Så här. Den funkar ganska bra. Och så då kommer jag redigera på min brors dator. Inte för att jag frågat den, men nej, men alltså, jag får väl tvinga honom. Alltså, då är det Windows Live Movie Maker. Alltså, jag kommer bara klippa ihop lite grejer och typ kanske skriva typ Ullared How. Så liksom, det, alltså, jag behöver inget avancerat. Och jag gjorde en video förut då. Hiffar man långa naglar. Förlåt för den, men jag orkade inte göra en lång video. Så den var 3 sekunder. Men tills jag gör en video i alla fall. Och då, nu ska jag gå och lägga mig, men i alla fall. Men jag undrar faktiskt hur man får långa naglar. Jag har drömt om det sedan jag var liten. Alltså, jag vill verkligen ha det. Alltså, jag har så himla korta naglar. Men jag försöker ju spara dem så. Okej, jag kan erkänna att jag är lite på naglarna ibland. Men jag försöker ju att inte göra det, men det går inte så bra. Alltså, jag biter inte av naglar. Jag biter så här under, för jag vet inte. Alltså, typ på sidorna här så. I alla fall. Men det var min video, så hoppas jag att du gillar det. Hejdå!